Jesper Gustafsson avspark för Spartacus. Och där är vi igång. En lång spark ner mot Trojans högra sida. Sätt med Trojans ögon. Det är Jesper Andersson ut mot Mattias Kossin Spence. Sami Paulsson som kliver på starkt här. Ska han försöka, han tar sig ändå förbi Jesper där, men han har varit briljant i sitt tacklingsspel, Jesper Gustafsson. Går istället en straff för Spartacus. Ja, nummer 4 i Spartacus, håll koll på den killen. Fruktansvärt hårt jobbande spelare. Poängbäst i Spartacus. Och även den som står för de fina delikatesserna även i försvarsspelet. Otelan Morales. Krona till det lite. Sebastian Nockmar som kan ta tillbaka den där. Jonas Sängli ut i höger. Där är Jesper Andersson med bra yta. Ska det bli matchens första försök här efter en minut spel. Han är ensam i försöksområdet nu. Mitt mellan stolparna. Jesper Andersson. Som... vet, är en väldigt, väldigt bra Seven-spelare. Bland annat med annan slag. Även har varit med U18, 15 manna bland annat. Mattias Spens. Mattias Kossin Spens. För 98 som sätter den där målsparken. 7-0 har vi till Trojan efter 1.30 här. Jesper Andersson som valde bort Trojan under fjolårssäsongen, spelar med Enköping. Det är ju så att då att Trojan spelade Division 1 förra året i 15 manna. En spel som har höga ambitioner på den nivå ovanför. Där sparken går hela vägen ut. Tillbaks då till mittlinjen. En frispark väntar för Spartacus. Ström som tar sig in i kontakt där. Om vi går på utsidan, då är det tvärstängt. Bra jobbat av Trojans försvar. Så har vi skada också. Det är Jonas Sängler som ligger ner. Man får väl säga den kan en liten olycksfågel för Trojan. Ändå snabbt uppe på benen. Där var det faktiskt ett problem, det har varit en biceps som gått ur sitt fäste. Ja. Olycksdrabbad pjäs. Och en stor, stark och snabb spelare. Spartacus med lite momentum, fått med även med, i väg den där offloaden. Marcus Almgren med den där tacken för Trojan. Ut till vänsterkant för Spartacus räkning istället. Och det är Dennis Davidsson som skickar på Delano Morales. Så går ut den högra till Sebastian Nockmar. Bra jobbat i fasta spelet efter tackling. Och det är Jonas Engle som jag pratade om just. Han är stor, han är snabb. Kommer 5 nya poäng för Trojan. Så upp, utökad ledning då för Trojan upp till 12-0. Mattias Kossin Spence på målspark. Samtidigt som Sebastian Nockmar utanför bild får lite omplåstring. Men det är ju problemet knä under gårdagen. Lite omplåstring för det. Ja, troligtvis slutspelat för Sebastian Ockman i den här matchen. Och den här
turneringen med tanke på att det är den sista. Haltar av lite grann. Tror jag har en avspark här då. Snart bara 2 minuter kvar av den första halvleken. Det är Trojans inkast här då. En liten tappad boll från Spartacus. 14 för Trojan som kastar in där. Är det Filip Axelsson som har anslutit? Det ser så ut. Spela inte under gårdagen. För att det var på grund av en liten Gotlandssemester som bara fick bli spel på söndagen för. Filip Axelsson är en av deras Södertälje-spelare som valt att spela med Trojan den här säsongen. Han har haft mål. Stefan Nyserius. Trojan som alltså slog Södertälje. Först hemma, sen borta i kvalet upp till Allsvenskan i 15 manna förra säsongen. Spartacus ut till höger. Ganska så ändå. Ingen försvarare såg ut som, men det fanns en liten lucka ute på kanten. Här är Gustav Bjäremo som får den där bollen istället. Som rensar ut där. Axelsson ut till Sängler. Finns lite yta att trycka på. Eller att inte hålla den där bollen. Istället är det Spartacus då som kan ta. Se om de kan få in ett reduceringsförsök här innan paus. Och det är straff för Trojan. För offside. Så lite slarvigt från Marcus Almgren som inte gör en tap and go utan istället då klunga för Spartacus. Vi är mor in som krats för Trojan mot Chester Sängler. Tung klunga från Trojan, men lyckas ändå inte helt driva över där. Barnström ut med den mot högerkant. Där har vi Dennis Davidsson. Som nu så när tog sig förbi på kanten och gör det nu. Men istället råkar han trampa. Man får väl gott säga att det är de två starkaste lagen här från den här turneringen. De som möts i finalen. Där har vi. Jag har Kostin Spens. Lång avspark. Långt ner innanför 22 för Spartacus. Tuff tackling därifrån Marcus Almgren. Men om än att den är något hög. Barnström mot Noppe Axel. Jesper Gustafsson ut i Helgestig. Så är det lite mer fart i anfallsspelet nu från Spartacus. Pålsson som till slut får ner Spartacus-spelaren där. Och så är det Dennis Davidsson. Kommer en liten spark här. Det är stängt i varje fall när Mattias Kossin Spens bara driver fram där. Och så blir det en straff till Spartacus. Jag misstänker nästan att det är på grund av att jag inte orkar riktigt hålla upp där. Och med tanke på då att Spartacus spelar den får ner ett knä i backen så räknas han ju som tacklad. Och där också måste ju Mattias släppa. Ny straff för Spartacus. För Trojans räkning gäller att fortsätta vara disciplinerad i den här andra halvleken om man vill hålla den här ledningen. Spartacus kan straffa snabbt annars. Almgren, men den där
man säga, tröjdragningskalaset. Davidsson, Ström, ingen riktig lucka där när Sami Pålsson finns i närheten. Tackningsmaskinen hon själv. Gustafsson. Och ny straff. Så har vi för offside. Samarbete mellan assisterande Julian Bäven och Ramiaro. Axel Kornström. Plocka! Ja! Ja! Viktor! Spartakus med lite fart och så är det tuff tackling. Så är det Sami Pålsson som är med på den här bollen. Kostin Spens ut till vänster. Axelsson med sina klassiska danssteg. Inte riktigt hem här, han halkar till lite grann och straffar Trojan sen för misstaget därefter, så har vi en tappad boll. Och klunga för Spartakus innanför Trojan 22 meters linje. 4 minuter kvar på klockan lite drygt. När vi har 12-0 till svart rödklädda Trojan. Ja, gott om tid om man pratar 7 manna. Spartakus som räcker med ett försök här, så är det lite glad och kan nu bli hur intressant som helst här. Lite byten i samma veva. Henka Willemsson kommer in för Trojan. Som i senaste åren spelat propp, men enligt egen utsägo så har han ju drömmar om att hitta tillbaks till att spela center. Man vill prata 15 manna. Ny straff då för Spartakus. Kan det komma en snabb sådan? Taktan som inte släpper var Filip Axelsson som låg ner i den där lilla högen av spelare. Till vänster. Jag förväntade mig en snabb straff från Spartakus. Här han är Trojan möjligen att sätta försvaret. Kan man lyckas hålla upp här? Där behöver de släppa i varje fall. Spartakus igen. Finns lite yta på vänsterkant. Väljer man att spela en slarvig passning mot Jesper Gustafsson. Sami Pålsson med den tacklingen. Ut här då. Det är åttande Jimmy Johansson. Släpper bak till Kvarnström. Ska han lyckas? Nej. Då har Kvarnström tacklat till backen. Fortfarande yta på vänsterkant. Gustafsson ut i Helgestig. Och där fanns ingen förhållande som kunde stoppa honom. Och nu har vi ett försök längst ut på vänsterkanten. Sett för Spartakus ögon. Och en reducering upp till 5-12. Det är intressant. Ska vi få in en målspark härifrån från Jesper Gustafsson, den vänsterfotade. Som från igår var poängbäst i Spartakus. Den sitter inte, utan fortsatt 5-12. 2 minuter kvar av matchen. Står inför ett lika läge. Bra tackling där från Henka Willemsson som ändå får ut som tacklar ut där. Tufft i inkastet där. Ändå tror jag som tag i. Tuff tackling där på Sami Pålsson. Och en slarvig presentation från just Sami där. Gör att den studsar ut och tror jag får börja om från 22 meters linjen. Johan Rådqvist pulserar fram här. Och Spartakus snabbt framme men får inte tag i bollen där. Axelsson ut i Kostin Spens. Där finns Albin Söderberg. Han får med den där avfrågan. Får det till Matti Kostin Spens. Så här kan vara försök för Trojan och det blir också.
Mattia Kossin Spens med det där dyket och vi har 17-5 till Trojan. Slutskede här precis. Det är Mattia Kossin Spens som kommer att ta den här målsparken också. Okej. Beroende på vad det står på Damiaros och klocka här. Om det här är det sista som sker eller om vi får ett sista spel. Det blir ett sista spel. Minstern är vad det verkar som. Rami som tittar på sin klocka. Jag kan alltså inte välja att dra den direkt ut här. Även om det är ont med tid. Det blir ju en frispark för och där blåser de av. Lite diskussion om bollen gick direkt eller inte.